Detta är då faran med att vi brukar kalla få feeling. Man ska helt enkelt inte blunta när man gör saker. Jag vet vad ni tänker på. Men så dirty är inte jag. Jag vet att ni tänkte på det. Förlåt. Nu hör jag inte. Nej, jag är ledsen, jag hör inte. Förlåt, vad var det du frågade? Nej, ont i arslet. Halsen hade jag ont i helgen. Man kan säga så här, det har inte varit min vecka helt enkelt. Jag har också haft talförbud i 3 dagar, vilket det är synd för er, för nu kommer jag prata sjukt mycket. Och bara extremt osamma saker. Nej, det ska jag inte. Förlåt. Jag tänkte säga så här, vi har ju 3 nya medlemmar i vårt band. Vi lever ju liksom, i princip på turnén. Och det är jag väldigt glad för. För att det blir en extremt störd en extremt störd kommunikation där vi pratar ett språk som endast vi och 3-åringar förstår. Men jag ska bara säga så här att jag är sjukt tacksam att ni är här. Ni är bäst. Thanks to Daniela. Mitt in Carolina. Det finns ju på Tinder. Jag är inte den enda som har ramlat på den här turnén faktiskt. Ja, precis. Samma säger till mig att vi har en klubb, han och jag. De som faller baklänges handlöst. Mitt i låtar och har svårt att ta sig upp. Men så är det. Först hade vi hårklubben. Det där med att vi hade först hade vi ingen frisyr. Skitfula frisyrer. Halva turnén. Sen klippte Sami sig. Och då var jag tvungen att klippa mig. Ja, jag sa ju att jag har tystnadsförbud, så ni förstår ju. Och sen ramlade Sami. I mörkret. Och nu ramlar jag idag. Men vi har helt enkelt en klubb. Som ingen vill vara med. Och du sa mig, jag älskar dig. Trumpodiet. Marcus också blev inspirerad av den nya hårtrenden ni har.
man går tillbaka till sin ursynt style. Den han hade en gång i tiden när han slutade med fotbollen. En lovande karriär för övrigt. Som vi bankade ur honom snabbt. Men du, det är ju väldigt tacksam för. Är det Martin? Martin har aldrig ramlat på scenen, tror jag. Men däremot så trillar du i en jävligt djup vattenpöl efter ett gig i Finland. Alltså, du måste... Den... Vad skulle du säga? Men det var jättedjup. Jag kan tro att Martin var där. Alltså, det var en halv meter djup. Vi klev ut från giget och skulle gå till transporten som skulle ta oss till hotellet. Och plötsligt bara försvann Martin i den här vattnet. Och när han kommer upp, helt dykt sur, så bara tittar han upp för den här vattenpölen. Och då säger han, det första han säger är så här: synd att man inte tog med sig cyklop. Här är Max. Och Max Brandt. Hur mår du egentligen? Om man pratar i en mikrofon, då måste man prata lite högre. Jag tror att jag alltid är ganska tyst, men jag mår jättebra. Det är kul. Heike. Alltså, punkbasisten, Heike. Det här är Andreas. Och Andreas har heller aldrig ramlat på scenen. Men han har... Du har ramlat i hotellkorridorer. Men kortet är över. Tack, jag älskar dig, Joey. Och nu ligger en morot på din keyboard. Vad passar bättre än en sång om den eviga kärleken?